Tjenare, välkomna. Idag är det lördag. Idag tänkte jag skulle ta mig en pilsner. Göra lite raggmunkar och steka lite fläsk. Låter detta intressant så? Häng med! Till raggmunkarna behöver man ju potatis. River vi det på den fina sidan. Vi ska flytta den så inte den skakar ner. River vi ner potatisen. Man kan också köra den i en köksmixer eller någonting. Men nu har jag ingen köksmixer. Tanken var att jag skulle gett mig ut i skogen och gjort detta på den lilla stekhällen. Jag har 1 kilo potatis. Så försvinner det lite när man river med. Är man försiktig så man inte skadar sig. Kan man smaka på en potatisbit ibland med. River i 2 morötter också. Morot är gott, det är lite kul färg i det hela med. Man steker det avsöndras det lite socker, det blir lite sötare och godare. Slipper vi ha socker i. Då tar vi en fräsch bunke. Ni ser det är mycket stärkelse och grejer där i. Ska vi krama ur det sen, men vi gör smeten först. Då tar vi 2 ägg. Fyra deciliter mjölk. Vi tar inte riktigt allt på en gång. Nu kör vi mjölet. 2 deciliter. Dra i en sked salt. Det är dags att tända stekhällen. Så. Då har vi de här. Oj. Kramar vi ur lite av stärkelsevattnet där. Oj vad det var blött. Här kan det vara så med vatten i potatis.
Så rör vi runt det här då. Det är ju som en pannkokssmet ungefär. Fast jag brukar ha, när jag gör pannkakor, då brukar jag ha lite vaniljsocker och vanligt socker i. Så steker jag mycket smör, då blir de goda. Sådär. Och den står och vilar lite medan vi steker fläsket. Där har vi en slev till den. Det är lite böjsigt här idag. Fläsket har jag köpt bara vanligt, standard. Inget fancy alls, utan man måste ju inte överdriva som en del gör hela tiden, va? Jag vill att matlagning ska vara enkelt, billigt. Ja, enkelt och billigt. Så att alla kan göra det liksom. Där steker vi... Vad heter det? Gå till igen. De här inga... Raggmunkarna. Steker vi i hällen här utan att ta bort det här fettet. Åh. Det luktar gudomligt utav fläsket här nu. Det är verkligen min älsklingsmat det här. Jag ska inte göra det på den här. Den lyder lite. Ljuvligt det här.
så. Skulle egentligen servera detta med råröda lingon som jag skulle gjort här. Men på affären där jag var idag, då var lingonen slut. Så att det är väl många som har gjort råröda lingon precis. Men det är ju jätteenkelt. Bara frysa lingon, socker. Sveva runt lite. Färdigt. Låt det stå en stund. Det får bli ett annat avsnitt. Ja, men gör det. Och då är det strax färdigt för att börja med raggmunkarna. Ja. En liten smakbit här. Åh, gott. Lägger vi upp detta på kanterna här. Då går det färdigt här under tiden vi gör raggmunkarna. Ta bort smeten. Lycka ut där lite. Ah, kanske gjorde de lite i största laget. Då låter vi dem gå en liten stund där. Vi vänder på de här fläskbitarna så länge. Det här är ju en perfekt rätt att göra på stekhäll alltså. Det är ju inga konstigheter alls. Här finns det ju gott om utrymme. Och man stökar inte ner. Eller osar inte ner hela huset istället. Kommer det här ut istället. Tar vi denna högen och så vänder vi på den igen. Det då börjar bli, en del här blir riktigt knaperstekta och fina där. Då kan få ligga lite till. Thank you.
Jag vill plats för lite nya raggmunkar här. Ja, det här är husmanskost på riktigt. Frugan sitter där i bakgrunden och kan knappt bärga sig. Hon vill ha mat nu, skriker hon. Så fort hon kan. Men nej, hon får lugna sig lite. Hon har så jävla bråttom hela tiden. Det ska bli gott. Mm. Ja, precis. Mm. Jag tror inte de hör det för mikrofonen är åt detta hållet. Det finns ett litet hack här ifall man inte orkar att stå och göra sådana här raggmurkar. Om man till exempel säger husvagnen, man är ute och reser eller något va. Och kort om tid, ta potatisbullar. Släng dem på stekhällen här. Det går lika bra som att göra dem i ugnen. Det är inte riktigt lika gott, men man kan göra så. Batteriet dog där, så jag var tvungen att, eller inte batteriet, den hade filmat tillräckligt länge så då stänger den ner sig. Jag måste stänga av den funktionen i fonden. I alla fall den här sleven är lite väl stor, de blir ganska stora. Man kan ta ett decilitermått istället. Ett litet tips. Ja, det ska bli så gott det här. Det är några här som får gå en stund till. Den första här, de är ju riktigt fina nu. Jag håller på att kasta den över bord. Jag vill inte ligga kvar där. Och låsa den med den. Ja, jag kan ju lägga upp lite här så att jag får lite mer plats där på stekhällen så att jag kan göra färdigt sen. De där behöver gå lite till där, men jag kan ju provsmaka här och visa er hur fint det blev, va? Vill jag ha några? Är det några knapligt fina där?
Så. Lite råröda lingon då. Inte hemgjorda då, för det fanns ju inte i affären. Serverar vi den med en öl. Vi ska vända på dem där en gång till med. Så. Provsmakar vi det här goda. Råraka, lite fläsk. Lite lingon på det här. Ja. Det är fantastiskt. Ja. Vilken lyxmåltid. Det var faktiskt allt för idag. Vi syns snart igen. Ha det bra så länge. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Syns vi snart igen. Hej! Mm.